sweating my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Ska jag bara... Ja, vänta, så bara fokusera på PD lite. Vad fan kan det bli en fin bild på PD? Jag vet inte. Jag vill hälla, jag är varmt. Nu filmar jag. Nu filmar jag inte. Ja, 9 minuter. Det är kul att ha man ändå. Wow! Ah! Du är asnära! Han kommer här med snowrisern. Ja, fräckt. Åh, jävlar! Ja, du, ha, kom och klicka med snö i så här. Jävlar, det här hade kunnat gå illa. Stod inte där hädan efter. Dam, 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 dam! Var inte skyggen för kameran? Ja. Stäng med den. Ah, de kör snabbt. Det var i vägen klagen. Hur stannar jag? Hä? Hur stannar jag? Jag trycker på den igen, tar.